hade allt bra tur i alla fall. Tur? Kallar du det för tur och sitta i buren i flera dagar? Det gör jag verkligen. Alltså, fattar du inte att vi kunde få ett krigsrätt för det? Att jag lyssnar på det överhuvudtaget, fattar du? Ja, men hallå, jag tycker fortfarande att det var en bra idé. En bra idé? Ja. Och spränga ammunitionsförrådet. Du är ju lika bombad som resten. Ja, men hallå, jag ville visa den där stöddige Rigfeldt att vem som helst kan ta sig in i förrådet. Rigfeldt? Ja. Förrådet? Ja. Ja, men du sa ju att vi skulle göra upp om vem som skulle ha Vera. Att vi skulle skjuta prick om det. Jo. Att jag ställde upp. Det beror ju enbart på att jag vet vilken urusel skytt du är. Kan inte ens träffa en laggårdsvägg med kikarsikten. Ja, men hallå! Sluta tjata! Ja, och du vann prickskjutningen! Förresten så ska du tacka mig, manne. Tacka dig? Jajamensan! Tack vare att vi satt i buren i flera dagar. Ja, då slapp ju vi kommenderingen till Nickalukta. Ja, nu får vi vara i mullhyttan över vintern. Sluta tjata nu. Ha? Ha? Det räcker ju att jag har delat bur med dig i 3 dagar. Vi gillar inte alls det militära. Men det är mycket värre än man tror. Så mycket som man har att lära. Och Rigfeldt tror nog minst han är major. Han gav oss 3 dagar i buren blev vår straff. 3 dagar i buren Du borde lärt dig hålla klaff. För några dagar sedan fick vi för oss att skjuta av ett skott i månens sken. Det skottet hördes över hela trakten. Och Rigfeldt ställde till en jädra scen. Han gav oss 3 dagar i buren. 3 dagar i buren. 3 dagar i buren för ditt skott. 3 dagar i buren. 3 dagar i buren. Att skaka galler blev vår lott. Vi gillar inte marscher och manöver. Nej, sitter hellre ner på Veras fik. På SJ för vi tjänar våra klöver. Nu ingen av oss lockar till komik. Så därför 3 dagar i buren. 3 dagar i buren. 3 dagar i buren var ett bra. Om inte du får dem kulvera snart, då tänker jag vältarna. Du, Herman. Ja. Nu behöver jag permission ifrån dig! Du, Herman, nu behöver jag permission från dig! Man! Åh, skönt att vara ute igen. Jaså, ni har sluppit ut nu. Ja, jo. Det har vi väl. Hela byn tar den med tilltag. Gör de? Ja. Asså. Vad gjorde ni egentligen? Ja, vi ville visa Rigfeldt att han inte hade koll på läget, typ. Genom att spränga ammunitionsförrådet. Det var väl lite väl drastiskt. Ja, lite kanske. Men kul var det. Men var är mannen förresten? Ja, mannen, han hade väl viktigare saker för sig än att träffa dig. Du ska inte lita på honom, förresten så var det han som kom på det där med förrådet. Vad hans idé? Mannen frågade mig i lördags på dansen om vi skulle förlova oss. Nu har jag väntat i 3 dagar! Ja du, den som väntar på en som har gått får vänta länge. Ja, men det är det jag säger. Du ska inte... Varför tror du annars att han fick så bråttom härifrån? Du kan inte lita på honom, Vera. Det är bättre än på mig. Släpp! Vill du beställa något, eller? Ja, en kaffe och bulle då. Jaha. Ja, men... Mamma då! Inga.
kära My. Hur stod det till idag? Tjenare My, var det bra tack. Det har varit tomt när ni var borta. Montjö, vad det small. Vad gjorde ni egentligen? Värst vad du verkar uppåt. Har du vunnit på lotteri eller? Vunnit en lotta? Min är den gapiga furiren? Ha, ingen direkt vinst där inte. Nej, det var en nitlotta va? Det var kul! Men och bättre upp. Jag väntar ett mycket viktigt paket. Någon som ska göra mig stora pengar till mig. Kommer vi middagståget? Kanske du, min kära mig, kan hämta det åt mig? Paketet? Ja, men självklart, Remy. Det är väl klart att jag kan hämta paket, vad tror du? Men vad är det i paketet? Beredskap, mon ami. Beredskap! Om du hämtar det till mig, då ska jag bjuda dig på en konjak av bästa märke. Konjak? Gissa vilket? Det har inte lärt mig Grönstedt i alla fall. Konjak? Guten Tag, fröken Fräulein. Hur står det till? God dag, tack. Det är bra. Jag snackar tyska. Oh, yes. Det där är engelska. Och fan kan jag det också? I vilket fall som helst behöver ni inte prata tyska med mig, för jag är svenska. Jaha, men namnet låter som kringelfläten ungefär. Ja, min farmor var tyska så jag har fått ärva det. Ja, flätena? Nej, namnet naturligtvis. Vad heter han själv? Olsson. I förnamn. 57. Ja, är jag då 57. Ja, det är inte lätt att förstå sig på kvinnfolk inte, men baken så det kan jag. Men Herman, sitter du här och begrundar dina synder? Nej, men se ord. Hur många bakelser vill han ha idag då? Ja, jag smet ifrån en stund, så jag hinner nog bara med tre. Tre stycken ska det bli, ska det vara nu? Och kaffe. Kaffe? Ja, med 13 sockerbitar vill jag ha. 13 stycken idag? Ja, det blir ju så sött med 14. Beredskap. Pengar. Hur fan går det ihop? Vad sitter du och mumlar om? Det är Remy. Han säger att han ska tjäna massa pengar. På beredskap. Va? Hur ska jag kunna tjäna pengar på beredskap? Ja, det är ju det jag menar. En karnspion! Nej, inte tänker han väl sälja ut hela Sverige till sina landsmän? Vad är det ni glödhetaste Olsson? Ja, jag kommer. Här är man fan med livegen. Förbannade krig som aldrig kan ta slut. Tjat. Var har du varit nu? 57. Var har du varit nu? 57an. Ber om ursäkt att jag smet. Jag har suttit på kaffet och har njutit av meras goda bullar. Du ska sköta ditt jobb, 57. Du ska sköta ditt jobb, 57an. Alltid ska man passa upp, aldrig få en kaffekopp och beundra vackra veras liljekullar. Gå till expedition, 57. Gå till expedition, 57an. Aldrig får man koppla om, man får slita som en slav. Allt han ville och härja och bestämma. Här ska du sitta kvar, 57. Här ska du sitta kvar, 57an. Kan man inte hålla trut, allt jag ville och få slut på att krig och elände med detsamma. Telegrafen måste passas och sambandet upprätthållas. Det blir rapport på det. Vem behöver samband? Utan samband och spaning ingen aning. Men hans bakelsättande kräver väl bara samarin. Sa han massarin? Ja, alla ser. Beredskap. Hur kan...
kan man skicka efter beredskap? Jag får i alla fall hämta paket. Beredskapspaket? Undrar hur ett sånt ser ut. Jaså, fransosen ska till och tjäna pengar. Det ska vi nog fan bli två om. Vad säger han, Grönstedt? Vem är det som ska tjäna pengar? Ja, fåntratten där inne har skickat Herman till stationen efter ett paket. Något hemligt. Hemligt paket? Något skumt säkert. Mitt under pågående krig. Jag tillåter förresten Rigfeldt att beväringar går ärende åt så här profiterande utlänningar på det där viset, va? Ja, det är väl ytterst olämpligt att han går och hämtar paket utan min kännedom i egenskap av lokala överbefälhavare. Har han gått? Den som väntar på någon som har gått behöver inte vänta längre. Är han riktigt riktig den där? Han är från Bellsås. Ska det hämtas paket? Ja, då är det bäst att mina flickor hjälper till så det blir ordentligt gjort. Till stationen kammar vi till förnationen. Landstorms kvinnor till stationen. Något viktigt är på gång, vi är på språng. Hon behöver inte bry sig för er gap, jag tar hand om det här personen. Ja, det är den här konjaksgubben har beställt hem något jävla fartyg. Något hemligt paket. Säkert dyrbart också. Ja, det låter farligt. Ja. Ja. Det är bäst vi går iväg. Ja. Framåt marsch! Förbaskade kvinnfolk tränger sig för en blivande general. Och det ska jag säga, ska det fångas när spioner i mullyktan så det är jag som har befälet. Kom ihåg det. Ursäkta mig, men jag ska hämta paket. Ja, ett viktigt paket. Ja, se så skingrar här nu. Alla som inte har paket att hämta har inga här att göra. Ja, jag ska inte hämta något. Ska jag gå då? Thomas. Det gäller med honom också. Ja, min samma paket här att hämta. Från Kungliga Telegrafverket. Vilken dag som helst. Är det någon dam som har frågat efter mig? Nej, inte vad jag minns. Varför pratar han alla om paket? Är det julafton? Det är ny. Han har blivit avslöjad som spion. Och han har skickat efter en bomb som ska göra slut på hela beredskapen. Vilken pangnyhet kan jag säga. Men vad gör du här? Vad ska du hämta för någonting? Jag ska hämta paket. Ja, det är inte till mig. Jag ska hämta åt Remy. Han har skickat efter bil. Han säger att det är viktigt och bråttom. Han har skickat efter beredskap. Ja, hur man nu kan skicka efter beredskap. Men han säger att det är viktigt och jag ska hämta det åt honom. Beredskap? Ja. Herman. Ja. Är du dum eller är du närking? Vad säger du för något? Beredskap. Ja, men det är väl inte jag som ska skicka efter beredskap. Det är ju Remy som har skickat efter beredskap. Han har beställt biredskap. Nej, han ska börja odla bin. Men det har ju Vera berättat för mig. Biredskap. Men du, det var så mycket folk här förut. Vad har du nu lurat i dem för någonting? Mitt huvud surrar av tankar. Säg vad kan ha hänt om mannen frågar så mycket. Jag har inte tänkt på vad det är som ska hämtas. Risk man blir konfys. Det handlar om beredskap väl. Vad är allt detta för nys? Remy han bad mig att hjälpa. Hämta hem en sak. Kan det ha varit en kognak?
eller nåt tillbaka. Ett nytt staffli till hans hustru, nog är väl också det beredskap nog så viktigt när hon bin på duken vill se. Men när vi nu har beredskap här i våran trakt, hur kan det vara något annat som Remy har sagt, en anka som man kan spränga? Kanske en ny chans. Paketet är ju stämplat från Place de la Résistance. Så du har gått och hämtat paket och jag fick inte följa med. Ja men, Manne, skit i det! Ja. Vet du, jag har en kognak-pong! Sa du kognak? Jajamän! Kognak, kognak, kognak! Guten Tag, meine Herren. Entschuldigung, Herr Manne. Kann ich versprechen mit Sie? Va, men mig? Ja. Jo, men det är väl klart att hon får inte bara... Mellan fyra ögon. Fyra vadå? Fyra ögon. Kan man se här? Ja, men jag kan blunda. Vem ska vi fira? Nej, det kan vi inte göra. Nej, jag har ingen erfarenhet av dem alls. Det går inte. Nej, det går inte. Visst, Hermanne. Men ingen annan behöver få veta. Första gången är det bara han och jag som gör det. Jaha. Ja, här har den sig lite instruktionen. Instruktion? Oj! Vad har mannen med tysken att göra? Ja, men det var ju det jag sa. Du ska inte lita på mannen. Först säger han att ni ska förlova er. Och sen så står han och stämmer träff med en tysk artist. Ja. Och så öppet sen. Den sagen vi så här, mannen. Ja. Achtung, in mein Zimmer. Tudelö. Ja, ja, tudelö. Ja, jag har fått en idé. Snart ska ni alla få se. Folket här gör entré på denne strad som ger oss alla en stund när livet leker, som bjuder gammal och ung, som skänker oss fröjd och smeker. Ja, jag har fått en idé, snart ska ni alla få som gör succé i orostid. Ni ska få höra hur hembygds toner ljuder och ger oss tron på kärlek på jord, musiken och ord om fred. Här genom rosiga sjöar tittar aftonsolen ner på små idylliska byar som i sommargrönskan ler. Men i Europa där strider man städer och byar i brand, här står vi nu och vill värna om vårt fosterland. Ja, jag har fått en idé, snart ska ni alla få se på något som gör succé i orostid. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Liebe, glücklich hat keine Stride, kärlek på jord, musiken och ord om fred. Men först och främst så kom jag hit för att se hur du har det. Jaha, jag arbetar. Vad ska han ha?
Ja, jag tar väl det vanliga då. Alltså, fruntimmer. Vem kan begripa sig på dem? Fritjof kanske, titta! Självförständigt klar har ni det, herr Grönstedt. Bara ett utseende, jag är helt sicher på den saken. Ja. Och dessa andra ska nog ha och bravo. Vad sagen si? Alltså, jag har aldrig... Till majens skull! Ja, nej, men jag skulle behöva pröva först. Alldeles förständigt. Jag ska be Hildegard att hon tränar mer. Hildegard? Ja, hon är faktiskt mer erfaren än man kan tro. Hon har ju tittat på mig fel en gång. Jaha! På det viset. Ja. Ja, jag gör med det för hennes skull då. Är Hildegard klar, tror du? Ja, ah, hon håller på med påklädningen, men om man skyndar sig så hinner han före. Ja, jag måste nog fan ta en stänkare först. Ja. Ack, vad det pirrar i min mage när jag tänker på vad hon sa. Och i mitt huvud så surrar tankar hit och dit. Snart ska det rullas Frittes hage. Det ska gå kanske med musik. Och lilla Fröjland ska sjunga glatt och dra en dit. Tänk vad mitt liv förändras till det bättre sen hon dök upp här på mitt fina paradis. Nu har jag kommit upp mig, jag är stolt som den värsta tupp. Känns som jag vunnit allra högsta pris. Yeah. Ack, vad det pirrar ut i min mage när jag tänker på vad hon sa. Och i mitt huvud så surrar tankar hit och dit. Snart ska det rumlas i Frittes hage. Det ska gå kanske med musik. Och lilla Fröjdan ska sjunga glatt och dra en bit. Tänk vad det förr var dystert att vara man ut i denna trakt. Inget att vila ögonen upp på. Men nu känner jag bättre, hon har korten på bordet lagt. Bara att sampa takten och gå på, yeah! Ack, vad det pirrar ut i min mage när jag tänker på vad hon sa. Och i mitt huvud så surrar tankar dit och dit. Snart ska det rumlas i Frittes hage. Det ska gå kanske med musik. Och lilla Fröjdan ska sjunga glatt och dra en bit. Men du, vad gick det åt, Vera? Varför var hon så kort? Ja, men det vet du väl hur det är med kvinnor. Hormoner, perioder och cyklar och gud vet vad. Nej, jag begriper inte. Hon har aldrig varit sån förut. Nej, men någon gång ska väl vara den första att ha det lugnt. Ja, men jag kan inte ha det så här. Jag måste gå in och prata med henne. Det behöver du inte göra. Kom och sätt dig igen. Okej. Skål. Nej, det går ju inte. Jo, det går visst. Nej, vi måste prata. Vi kan inte... Men det är ju hon och jag. Vi kan inte ha det så här. Vi måste prata om det. Men mannen, ditt kaffe då? Det blir ju kallt. Mannen. Hallå. Herman. Herman. Vill han inte komma hit en stund? Jag skulle vilja ge han ett erbjudande. Yes! Jag är kapten för Irma Jormadam, eller vad fan du är. Det är väl klart att man ställer upp när en dam bjuder på erbjudanden. Du kommer! Och vad är det? Det kunde du väl ha sagt på en gång. Jag trodde att du skulle... Nej, men Vera! Ja. Du vet ju att du är den enda för mig. Jag har ju inga ögon för någon annan. Se, nu håller hon på med honom också. Jag ska alltid lita på dig i fortsättningen, manne. Du lyssnar på den där Herman.
Westman, han var statsanställd på SJ minsann. Och där såg han till att paketen kom fram. Men nu är det beredskap, han drar ut i fält, behunsad och ligger i tält. Hans jobb sköts numera av en riktig stoklant. Av kronan han bara får den magraste slant. Men det gör detsamma, för vi har ju varann någonstans i Närke. Och trots att han stundom är både oklippt och damm, så är han för mig den allra grannaste man. Min trygghet i världen när han värnar sitt land någonstans i Närke. I vakt han måste stå, för annars gormar bara rikfält på. Om något min älskling gjort som inte gått så fort. Han sa en otrohet till världen för stor, så vi får nu vänta med att höra små skor. Men det gör detsamma, för vi har ju varann här i vårat Närke. Och Martur, du är oj, vad glad. Men mamma, värst vad du ser belåten ut. Har du sålt smöret och tjänat pengar? Nej, bättre upp. Bättre upp? Jag och Vera har rätt ut ett litet, litet missförstånd. Alltså bara dig? Mm-hmm. Jag trodde det var bättre. Du Herman, varför ska du alltid sabotera för mig? Det gör jag väl inte? Nej, det gör jag väl inte, säger jag. Det gör jag. Och du har väl inte heller sagt att jag inte bryr mig om Vera? Det har jag aldrig sagt. Det har du aldrig sagt? Nej, nej, det skulle jag aldrig säga. Har du möjligtvis sagt att jag ska ha något kuckelimuck ihop med den här frågan i Tyskland? Det har jag kanske sagt någon gång lite grann. Det har du kanske sagt. Jag vill inte vara, Manne. Du får vara lite mer på din vakt. På din vakt? Ja. Ha? Alltså, Herman, ibland. Alltså jag bara undrar, du är ju som du är och det är din sak. Ta lite kaffe så skål. Åh, vad fint det är i munnen. Kolla där borta. Vad gör du, Remi? Jag ska gå ner till kvarndammen och måla lite mera innan det blir motljus där nere. Och förresten, jag tyckte jag hörde någonting som surrade. Puss, puss på dig. Ma chérie. Oui. Stöfli. Förlåt. Badam, badam, bam, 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 badam, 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 bam, bam, bam. Ah, voilà, mon paquet. Det är ton paquet. Merci. Du nämnde något om kognak. Jajamensan. En minut, det kommer, det kommer. Är det säkert? Är det riktigt säkert? Det kommer. Så sagt, jag heter Remi. Merci, merci. Ja, gör det! Vad är detta? Pilsner? Vad i hela? Detta är fel. Har inte tittat ordentligt? Det står ju tydligt ber till pensionatparadiset. Kan inte läsa det heller. Men det var mannen som sa att vi skulle ta just det här paketet. Det var inte alls. Var du som sa att vi skulle ta det här paketet? Nej, för du sa att vi skulle ta det här paketet. Jo, och du sa att det var en fransk flagga. Ja, det var så visst. Det hörde jag, för du sa att det var en fransk. Detta är en tysk flagga. Jaha. Och ber betyder öl. Var är då mitt paket? Paket? Det måste ligga på i stationen! Ja. Vi fixar henne! Remi! Ja. Ta det lugnt, Remi! Paket. Det här fixar jag, man! Ja. Ja, vi har gjort det 100 gånger, eller? 7 gånger på det här år! Ja, visst! Ett ganska stort paket
paket vi skulle hämta. Det var ett viktigt för vår franske vän, som gått rätt länge här och bara väntat, haft beredskap att i odling ge sig hem. Jag skulle snabbt tillsammans få bygga där det finns plats för drottningen med fler. Det ska sig göra mina landsmän trygga. Mina piretskap med sötten ska förse. Ett litet sött paket ska de hämta. Vid vår station, det ligger säkert var. Och god beredskap är något som vi ens har. Därför piretskap vi får varenda dag. Men vi måste snabba oss, mannen! Jag kommer! Det här är pa- paket, paket! Mon Dieu. Entschuldigung, Herr Martin. Får jag beschweren mit einer Frage? Pourquoi moi? Jag vill inte med tyskar att göra. Ich verstehe, Herr Martin. Men som jag sagt till des anderes, jag tycker inte heller om das krig. Nein, det är faktiskt därför jag har rest till Schweden. Nein, mein ärende är helt privat. Oui, oui, vad har du på hjärtat för ditt, mademoiselle? Aber, das sind ju mein bier. Hur har det hamnat här? Jag grönsat mig vänlig nog att beställa min tyska favoritöl. Hur har det hamnat här? Kanske ni samarbetar? Avec Grönstedt? Non, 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 aldrig. Men vad var det nu hon ville? Pass, pass. Pass, pass. Pass, pass. Pass. Kalla tider. Man vet aldrig vad som för sig går. Och vart är han på väg då? Terroriserar föriren pensionatets gäster. Han behöver inte ta order av lotterna. Här är det nämligen jag, kapten Rigfeldt, som för befälet. Ja, det känner jag, bäste kapten. Och förresten så stod jag bara här och mårde väl lite. Mm. Men det är en fin telegrafstation han har, kapten. Vars, även om det ringer mycket igen. Några nya fjärrmälningar idag. Han har ingen som annan att göra i alla fall. Asså. Meddelanden. Jag har en meddelande hela dagarna kan jag avslöja. Jo, Acke skrubbar golven. Acke skalar potatis. Acke ser upp för tamburmajoren. Acke, håll dig på benen. Acke, sluta snacka då. Är du också från Bellsås? Nej, Bellsås. Jag är från Vättet.
aldrig varit. Nej, men bra nära är det. Ja, se så skingrar. Ska ni exercera något idag får ni gå till skogsvärlden. Han ska inte ge mig order. Det ska han veta. Vi avtågar och kommer fortsättningsvis att specialbevaka den där tyskan. Hon har något på gång. Ni har väl sett hur hon konspirerar och förvrider sinnet på mansfolket här. Nu delar vi upp oss i patruller och bevakar henne från alla vädersträck. Höger, vänster, om. Marsch! Olsson, försöker jag smita nu igen? Nej, jag skulle bara ta lite kaffe då. Ja, jag städade expedition hela förmiddagen. Och förresten så tog jag emot ett meddelande där det ligger på expeditionen där. Ja, det var visst från någon som hette Hansson. Per Albin var det visst, ja. Fan, statsminister nu igen. Jag tyckte du hade gett så fin en affischen, Hildegard. Finns det någon Heffenstiffen kanske? Tjena Lotta. Oj vad folk det var ute idag. En fråga. Ah! En fråga då? Du, Herma. Ja? Jag tror att du kommer bli ganska så överraskad ikväll. Här ska vara en kabaré. Här. Ja, just ja! Ja, det hade jag hört. Eller det hade... Det skulle jag inte ha... Ja, just det. Det ser jag här på affischen. Sång, musik och text. Kommer du, man? Ja, då kommer jag. Du, man. Frågan är ju snarare. Herman, kommer du? Ja, det kan du ge det på. Hörru du, manne? Ja? Jag tror att du kanske blir lite förvånad ikväll. Skulle jag? Ja, alltså, jag tror faktiskt det. Däremot så kommer ju du bli ganska förvånad. Tror du det? Ja, absolut. Ja, det kanske jag. Kommer ni ikväll? Va? Kommer du ikväll? Manne, se till att komma ikväll. Ja. Det kommer nog. Ja. Adjö, Jöken Olsson! Ja. Afton. Afton. En sån fin tavle. Har frun malt den själv? Jo, nere vid kvarndammen. Ljuset är så fint så det är dags på dagen. Är det deras äkte man som äger kafén? Ja, det franska. Ja, har han varit där? Vi har så fina baguetter och croissanter. Nej, inte nå, men den som väntar på något gott vet frun. Han franskman alltså? Ja, det är han. Men jag är från Mullhyttan. Vi bodde i Paris förut, men så flyttade vi hit när kriget bröt ut. Så intressant. Och deras äkta man har kontakt med sitt hemland, förstår jag? Faktiskt så har han ska börja med en speciell verksamhet. Och han väntar på ett paket. Det kanske kommer nu. Vad kan det vara i det då? Ja, det vet jag inte riktigt. Jag måste nog skynda mig in och hjälpa Remi och Vera här. Tack för pratstunden här. Ja, Flexnäs. Ja, Marve Flexnäs. Flexnäs? Det låter bekant på något vis, men välkommen till kaféet sen. Jag har bara hört det. Flexnäs. Jajamän, det är lika bra att dra igång. Inför kvällen, ut med röda mattan. Ja, röd, ja. Du skulle bara åka på tvätten. Men, du hänger nog med en stund till. Ja, Jean, ska vi dra ihop någonting? Just det, kväll, det är lite aktiviteter. Välkommen hit. Ja, nu ska vi se. Ja, det kommer något folk i salongen. Några är det. Ja, och lotterna står stort där. Och norrmannen, Olsson, förskro. Ja, det drar ihop sig. Ja, visst. Ja, vädret är fint, solen skiner och allt. Ja, lamporna är borta. Ja. Fan, jag borde ha skurat golvet idag. Fan, det blir ingen nog. Jag hinner inte trabande dugg. Hej, kvartens.
Ja, du får ta och sköta golvet på mig. Men hörni, jag tror det. Då, där står då. Ser ni bra? Ser ni bra? Ja, så bra. Och ni ser bra? Ja. Och ni ser bra? Ja. Och ni ser bra här? Det var fan men inte mycket till tryck här alltså. Jag menar, jag ställer en fråga, då vill jag ha ett svar. Vi provar igen. Ser ni bra? Ja! Det förstår jag. Ja, men jag tror det... Ja, hej. Ja, då kör vi igång. Men bienvenue, welcome to cabaret, au cabaret, to cabaret. Oh, ich bin so glad att se så många människor här. Ikväll är det inte bara ich und Hildegard som uppträder. Nej, vi har engagerat einige lokala förmågor. Och först ut på den scenen, meine Damen und Herren, ingen mindre än alles unser Schweden soldat der Manne. Nå ja. Mycket får man stå ut när man ska stå på en scen alltså. Ja, vad tycks han med det? Tycker du? Nåväl, fröken Fräulein Wunderbaum Blisch, vad är nu hon heter, jag har inte rätt med det riktigt. Har i alla fall listat ut att jag kommer från den västra sidan av vårt grannaland. Inte grannlandet bara, utan vårt grannland Sverige. Och där har vi en liten man, han är inte så liten, men han är ganska stor. Och har gjort några låtar som ni gärna får sjunga med. Ni känner säkert till herr Dahlqvist. Vill ni sjunga? Ja, men jag sätter igång bara, jag står här och väntar. Jag har ingen bråttom. Jag ska inte vara här för klockan 6 i morgon igen. Kom. Ja, men ta något, vad som helst. Jag är med på alla. Ja, men ni har ju texten till de här låtarna vi ska köra på baksidan av programmet naturligtvis. Ja, så är ni med på dem? Ja. Är ni med på dem? Ja. Ja, det börjar liksom ta sig. Är ni med på dem? Ja! Ja, är ni med, Örta? Ja! Okej, då är jag till. Är ni med? Ja! Ja, men då kör vi. Varsågod. Försvare vinnar av segel idag. Är det kappsegling? Nej, det är en lördag. Vi kan få sina med
Sydjyllands vintrar en gång i en storm från sydväst. Betänk vilken förmåga ni har i Molhyttan, en styrka även i fredstid, ja. Kommer ni ihåg förra veckan vi hade besök av en främmande dam som hade fått fel av sin vagn? Den damen var inte vem som helst, mina vänner. När hon reste inkognito ville inte bli igenkänd. Men nu när hon passerar Mullhyttan på sin väg tillbaka till Tyskland har hon lovat att sjunga för oss här på paradiset. Välkommen, Frau Sara Leander! Blixtar kan jag skjuta. Jag är primadonna absoluta. Ingen man får göra brud av mig. Se men inte röra. Jag är faktiskt ingen vanlig tjej. Vi ska träffas mera när jag till dig marscherar. Då kommer du att vilja attackera. Jag tänker väldigt ofta just på dig. När du med dina order plågar mig. Men du kan inte vinna, för jag är ingen kvinna. Nej, vill ni se en herrman? Se på mig! Och kapten som blir så glad och gav en kort! Jag blev lite gladare än någon annan. Jag visste hela tiden att det var en stor luft där. Det var väl bra att vi visade oss. Ja, men vad bra. Det är ju alltså vanligt igen. Du och jag, kapten. Vilse förmågen i sagade natt. Oh, men det är inte slutet nu, nej. Jag tror att nästa uppträdande är nog det mest oväntande. För vem kunde tro att nästa artist skulle sätta sin fuss auf das scenen? Mina damer och herren, jag säger välkommen till den sjungande bagaren herr Martin. Merci, merci. Jag förstår om ni är förvånade att se mig här på paradisescenen. Men det är så att Monsieur Grönstedt har lovat att skänka en del av kvällens behållning till motståndsrörelsen La Résistance. Vi kan ju inte bråka när livet
livet är så kort. För livet går ju ut på att livas här och nu. Att hitta någon att älska och att njuta kutra sju. Jag tycker inte om det när stövlar trampar på. De missar ju det sköna, jag kan det ej förstå. De kliver ju på blommor, må hända mina bi. Kan de inte fatta, de stör ju harmoni. Min vän den buntre fritt, tjock ut i sitt paradis. Han är nog ganska vänlig på eget sätt och vis. Vi bråkar och de krigar, vi måste hålla sans. Att inte vara goda vänner, det är ju bara trams. Och alla mina vänner här i sitt paradis, vi tycker om varandra på alla sätt och vis. Må hända några gillar varandra mer än dem. Att folk varandra finner, det är en rikedom. Det är underligt, det är fantastiskt att ni har fått hit Remi till paradiset. Vi hade ju vårt eget lilla paradis där inne, men nu är vi ju tillsammans allihopa. Det är underbart, Remi. Remi, kom till mig. Kom. Och nu en annan stor man, nämligen vår egen hotellägare, Fritiof Grönstedt. Jag ser det redan, jag. Ja, vår kära, vår underbara, vår fantastiska Fräulein har lyckats övertala mig att sjunga på mitt eget hotell faktiskt. Ja. Ja, jag får ingen gage naturligtvis. Men jag ställer upp på en förutsättning. Nämligen att hon sjunger tillsammans med mig. Så fröken Fräulein. Underlis. Och jag. Och en kör. Och en minikör har jag också. Här i en tid någon gång, när den längtan som jag känt blev till en sång. Jag tror att livet en vändning har fått, och att tiden här framför oss ska bli lång. Där hemma undrar jag så om jag själv skulle få en hemvist någonstans. Men jag tror du förstår att det närmar sig vår, och att nära vi står. Vi möttes här i en tid någon gång, när den längtan som jag känt blev till en sång. Möttes här i en tid någon gång, när en längtan som jag känt blev till en sång. Jag tror att livet en vändning har fått, och att tiden här framför oss ska bli lång. Fast ingenting är sig likt, är det självklart ändå att du stannar hos mig. För nu har jag förstått att mitt hjärta du fått
jag ge det till dig. Vi möttes här i en tid någon gång, när en längtan som jag känt blev till en sång. Vi möttes här i en tid någon gång, när en längtan som vi känt blev till en sång. Vi tror att livet en vändning har fått, och att tiden här framför oss ska bli lång. Fast ingenting är sig likt, är det självklart ändå att jag stannar hos dig. För nu har jag förstått att mitt hjärta du fått, jag fått det av dig. Vi möttes här i en tid någon gång, när en längtan som vi känt blev till en sång. Mulletebor och andra, vi måste omedelbart upplösa den här folksamlingen. Allt med nya saker har inträffat och jag måste be mig till högkvarteret i Fugesta för närmare order. Bevara ett lugn, det finns absolut ingen anledning till oro. Alla rykten om att motståndet har upphört är falska. Ja, precis. Ja. Återvänd till era värn, till era skyddsrum, till era bostäder. Fryren, se till att det inte blir folksamling på gator och torg, och Olsson, följ med mig. Hörde du, Rikfeldt, vad står det på i telegrammet? Jag menar, det är ingenting som äventyrar mina affärer, menar jag. Här är det krig i världen, så pratar de om sina affärer. Ja. Det viktiga är att det här meddelandet måste dechiffreras, klassificeras och rektifieras av myndigheten. Kom, Olsson. Hörde du, jag har en flaska decibon om det skulle... Häcklefjäll till Angervidda. Var det dere som nyss sände en fjärnmelding till stationen i Mullhyttan? Angervidda till Häcklefjäll. Ja, jag sände en förvillelsemelding för att sysselsätta den lokala underrättelsetjänsten lite. Grejt. Det var dyktig att lura väck den fjantige kaptenen. Nu är läget skarpt. Nya order. Lyssna noga. Jag vill säga detta bara en gång. Tyskarna har lastat ett paket med långsam is i Telemark. Det är på väg till Berlin och första omlastning sker i Mullhyttan. Vi vet inte när det beräknas vara framme. Det kan vara något när som helst nu. Du, Häcklefjäll, må ödelägga detta paketet. God tur. Gå i täckning. Denna fjärnmälning kommer nu diskret och förstyrer sig själv. Roger, Ove, en nött. Vi kan ta rätt paket. Vadå jag? Ha! Det var ju du som sa vi skulle ta det paketet med den här flaggan på. Var det... Ja, men kolla på den där gamlingen! Ja, vet ju inte hur man ska stoppa. Kolla ordningen på lasten! Så det kan man väl inte göra! Nej! Det här har jag
levt i 50 år. Stick inte upp till dyngel. Unge! Hörde du, gubbe? Jag ska tala om en sak för dig. Att ditt bäst före-datum har gått ut för länge sedan. Ja, dit har inte börjat än. Nej, helgen. Men du är sur för länge sedan. Bort med manne. Kom hit så visar vi hur man gör. Jag får inte rätta. Manne, kom. Okej. Okej, kom igen. Manne, hepp. Redo. Hepp. Så gör man. Bo. Ja. Voilà. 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 Mon cher ami. Men så. Så där ska man dela ut paket. Så du man gjort det eller? Så lite där. Det är det paketet då. Men mannen! Men det är ju ett paket kvar, varför håller du inte ordning? Men det såg inte jag när du kom med. Du skulle ju hålla ordning. Ja, men det... Vill oss att vi vet var det ska någonstans? Ja visst, gör hon över. Hon för bövel så bjöd jag inte folk fram mer, vad är ni två här? Jo, men vi var tvungna att hjälpa till för att vi skulle hämta paketet och så såg vi hur dåligt våran vikarie skötte om. Och det var ju redan så blev det ännu mer folk som... Ja, det förstår han, kapten. Vi ville bara lite... Ja, vi skulle hjälpa till bara så. Det där paketet då, vad gör det här? Ja, just det. Det där paketet då. Det där paketet. Paketet. Ja, det där paketet... Det där paketet. Paketet. Det ska med... Det ska med... Har ni någon paketlösning? Patetiskt. Det ska med torvtåget till Stockholm! Och kapten, det går in där som helst! Vi måste snabba oss av juken! Snabbare, mannen! Ja, jag har inga folk fram mer. Cirkulera. Ja. Men inte så fort, kapten. Jag blir så orolig i magen när det ska jäkta sig. Ja, det är väl bakelsesmälla, förstår jag. Men vad är nu detta? Hjälp! Hallå! Hjälp! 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 Allierades radar och teletrafik. Och det bygger på ett sällsynt elektrodynamiskt ämne som kallas långsam is. Och det finns bara i telemarken. Och den första sändningen, den var på väg till Berlin och skulle lastas om här i Mullhyttan. Och nu är den förstörd! Mon Dieu! Ja, tack vare våra vänner här så isen smält. Min älsk! Och tyskarna, de är chans! Lösa! Min jätte! Hej, jag är fantastisk! Hej, jag är fantastisk! Hej, jag är fantastisk! Fritjofs! Ja, så förfärlig! Och samtidigt så fantastisk! Ich will nicht länger mal lüttern! Nein, ich bleibe hier! Bei dich, mein lieber Rumpfenstuhl. Ja, på det viset, ja. Ja, ja, vad du säger. Willkommen, bienvenue, welcome. Ja, ännu en heroisk uppvisning av Hemvärnet. Visst understöd av Lottakåren. Men just det, kapten. Utan Lottakårens avgörande insats så hade väl Hemvärnet frusit fast på kaféet. Jag inte visste jag att is var explosivt. Sitt i din Vad har vi haft på med? Men, den har ju faktiskt smält. Extra nyheter från TT.
Kriget närmar sig sitt slut. De allierade landstiger i Normandie och tyskarna retirerar. Säkra källor uppger att kapitulationen är nära. De allierades totalt överlägsna radar och teleteknik anges som den främsta orsaken till händelseutvecklingen. Icke bekräftade uppgifter antyder också att en liten ort i Västernärke spelat en avgörande roll. Se på mera där och kärleken.
Det betyder att shoppa, två led in i baren, en söderifrån, en norrifrån. Där finns även varm punch. Vid bordet vid entrén, tillbehör såsom knäckebröd, ost, senap, timjan, liknande. Bordet längst ner, här längst bak, kaffe med tillbehör. Och kaffekask säljs i baren. Slut. Frågor. Verkställ.